väl idag så är det en väldigt rolig och väldigt rolig dag med mig och Shaggy. För idag så ska jag på ridläger. Ja, Jonna. Och alltså det är... Nej. Jo, jag ska komma. Ja, men hon ska inte dit. Ja, hon ska titta på mig. Men, och... Jag ska titta på dig. Ja, nej, kan du vara tyst nu? Jaha. Och då så kommer vi nog kanske, jag vet inte om vi kommer filma. Och det är inte så här att jag kommer sova över liksom. Det är två dagar, det är egentligen tre dagar. Men jag åker ju snart utomlands med min bästa kompis. Du ska sova över Kicken eller något. Ja. Så var Skicky. Men nej, nu är det inte Skickys läge. Utan nu är det just någon annan. Ja, nu ska du åka någon annan hem. Chloe, kan du gå in och vara tyst? Jag håller på att starta dagens vlogg här. Och då så tänkte jag att... Jag vet inte om du kommer filma, men ja, och det är bara en hoppning och teori. Sen åker vi, jag och Shaggy, sen åker Shaggy hem när jag ska ha teori. Och sen kommer jag hem och sen kommer vi dit nästa dag igen med Shaggy. Så att, ja. Ja, vad bra. Så det blir jätteroligt. Ja. Alltså jag måste visa vad jag har målat. Vi har målat alltså dagar efter dagar efter dagar. Vi har målat så nära. Vänta, jag måste visa. Oj, tar du upp den? Alltså titta, vi börjar längst bort för mina hjärtan. Vi börjar här. Här, mitt hjärta. Och här, mitt hjärta, inte fint. Det här är mitt påskägg. Jag gjorde idag, precis. Och det här är en skattkaka. Och den hjärtan. Och den hjärtan. Gud, jag tänkte påskägg med lite månsken. En regnbåge. Jag vet att jag inte kan hur regnbågar ser ut. Men, ja. Och här är Chloe målar. Och här är också mål. Jag håller på med en hopp i hage här. Ett. Jag vet, jag kan inte göra två. Tvåa, trea, fyra, femma, sexa. Och nu håller jag på den här. Så vi ses när kanske jag är på ridlägret. Eller när jag är hemma igen. Så tja! Eller på tv igen. Så tja! Nu ska vi... Efter här så ska jag åka på ridläger. Och... Vad ska vi göra nu då? Vi ska titta nu och vi ska titta på film. Barbie. Kanske några vet vem det är. Ja. Det är en docka som pratar. Mm. Okej. Okay. Nu så ska vi göra slime. För vi tyckte det var lite roligt. Och du sa att några hade frågor om det. Så ser vi om det är tomma. Den är okej. Okay. Jag smör in de här. Det är ett rakt lite. Vi vill ta... Här det kan vi lägga ansiktsmask. Ja, vi ska göra ansiktsmask. Ja, det är denna. Ansiktsmask. Chloe, kan du ta den guldiga saken där borta? Den här. Ja. Alltså, den, ja. Jag har så här. Men vi måste visa vad vi hade. Nutella slime. Ja, men det är bara så här. Det är så här. Jag har bara lagt det där. Vi kan se vad jag gör. Vi ska ha ansiktsmask, raklote, rakgel i det. Jag måste köpa den. Och linsväska. Här är vårat slime. Ansiktsmask slime. Alltså, grön ansiktsmask.
Väldigt bra. Peel off måste det vara. Måste. Annars kommer det inte. Ta det där då. Men det är inte bra. Det är slut. Det var så vett. Det är så hårt jag blir det. Det är så här hårt att röra. Ja. Nej, men du ska inte känna. Du får inte känna nu. Och jäklar, det var det. Det är väldigt bra nu, titta. Kan jag få plantan? Ta och ta på henne lite och visa. Det är riktigt inte armarna. Nu är det jättebra. Inte jättebra, men det fastnar på kanterna, ser ni. Så man behöver inte diska den där längre. Den är helt ren. Men vi ses när jag har börjat känna på det. Så kan... Jättebra är det nu. Och nu ska jag snart testa. Och sen är det Chloes tur. Men du får ni inte filmen. Nej, du behöver inte vara med på filmen. Du. Så vi byter av nu tyvärr. Så. Och det här är jättebra, men det är lite stickor på torra händer bara. Hon tog lite för att inte hela slime ska bli förstört. Nej. Ni ser ju vad det är. För hon blev lite så här, det blev stickigt på en sån där. Så... Ska Chloe få känna nu? Och vi ska titta på lite film. Igen? Vad tittar vi på för film då? Testa. Solsidan. Nej! Gyllene orren. Gyllene åren. Åren, du säger att den är jättebra. Hon skrattar. Det sitter en tant där! Och så att alla saker de är ut. Oh ja, vi ska titta. Ja, och den där kärringen är bara... Hej! Vi filmar när det kommer någonting roligt. Mm. Men ni ska ju snart hem nu. Ja. Vad ska jag göra när jag kommer hem då? Vet du vad det är? Är det så här? Ja. Nu kör vi! Nu trappar vi en gång med mig. For you now and then, someone just like you, who can make me feel the way you do. 'Cause if I'm the ocean, you're the rain. We only need each other, baby, you know we're the same. Let's run away. All I need is you, now and always. You and me, you and me. We don't need no one else than each other. Hej, alltså ny dag. Jag sitter också och klipper den här filmen som jag nu också spelar in till. För Hailey var ju på ridläger igår och det gick jättebra. De var jätteduktiga, det är väldigt, väldigt varmt och idag är det ännu varmare. Men när vi åkte och körde hem Shaggy så blev hon... Alltså hon hade väldigt mycket huvudvärk igår, sa hon. Jag tror att hon var lite nervös. Och sen när hon väl var klar med allting och satt sig ner och skulle ha teori så spydde hon. Förmodligen för att hon var så ut... Ja. Hon satt och fika. Så förmodligen så var det en blandning mellan att hon tog ut sig så extremt mycket på träningen. Och huvudvärk och lite nervositet. Så att hon är hemma idag och ligger och vilar sig. Hade lite feber. Men ta det lugnt. Så det blev inget bra avslut igår. Det blev så här, oh, what now? Men jag hoppas ändå att ni gillar den här videon. Och jag hade blivit så himla glad om ni kunde trycka på prenumerera-knappen. Och hjälpa oss nå 100 000. Det är så galet nära. Men vi ses imorgon igen. Imorgon åker vi till Norge. Om ni har några följare i Norge så kommentera gärna det här nedan. Vi ska till Tusenfryd. Som jag aldrig någonsin har varit på. Så det ska bli superskoj. Och ja. That's that, helt enkelt. Men vi älskar er, ha det jättebra. Puss!